välkommen till 2019s lottning av Orkanbollen. Och i Orkan-studion är det jag, Anders och Kent som vanligt. Och vi har tagit oss till lite trevligare ställen i år. Vi har rest genom världen. Och det ska ni få se nu. Men vi ska också dra lite lag. Och vi har i år 16 deltagande lag. Det är fullt. Så att det stoppar vid 16. Och vi kommer att spela Orken i år med 4 grupper. Där man möter alla lagen i sin grupp. Och sen gör vi 4 nya grupper utgående från de 4. Så ettorna i varje grupp kommer sen att mötas i en grupp. Tvåan är en annan. Och treorna är en och fyrorna i en annan. Ja, och vi börjar väl med att dra ett lag redan nu. Ja, och vi börjar med grupp A. Och vi drar 4 lag till grupp A. Och det första laget... En cykel. Cykel. Ett gammalt, hederligt lag som haft lite tungt sista åren, tycker jag. De har inte riktigt nått upp till samma potential. Men kanske i år. De är nog med för att det är roligt på. Ja. PRO har inte så många andra arrangemang, så att de får köra på där. Säkert är det. Vi tar ett lag till. Det blev inte bättre. Och det är ett lag från Hedemora. Och de kanske inte är så mycket bättre än förra året. Nej, men de gjorde en bra insats då och de får kämpa vidare i år. Och det tredje laget, Kent, ska du? Derivata är tillbaka. Våra Sandviken-vänner. Trevligt. Har vi... Fjärde laget i grupp A. Yippee-ki-yay, MF. Jag tror vi förra året så gick vi in på vad MF kanske betyder. Vi skippar det i år. Och de är från Falun, i stort sett. I stort sett kanske, vem vet. Bra, vi går vidare med grupp B på en gång. 4 lag till grupp B. Det blir Right Bay. Ett nytt lag för i år. Kan betyda Rättvik, kan betyda... Högervik. Bra. Vi blandar lite mer här. Och får upp Utvandrarna. Och vi pratade om cykeln som var ett lite äldre lag. Vi kanske inte ska gå vidare på den vägen här, men... De är med. Lag 2 i grupp E, Utvandrarna. Lag 3. BK Brögäng. De börjar bli lite veteraner de också. Nästan alla lag är veteraner nu. Så är det. Vi får se, vi har ju ett lag som ställer upp med originaluppsättningen i år. Får se när de kommer här i lagningen. Lag nummer 4 i grupp B. IFK Halvmiss. Ja, de är ganska färska, unga, fräscha. Du får stå för den fräscha. Jobbiga att möta. Ja. Men vi går vidare på grupp C. Och första lag ut där är... Och nej. Man kan inte heta sånt där. Man kan inte heta saker vi inte kan läsa. La Sigurdsons. Ja. Säger vi. Cigarrmärke kanske. Ett nytt lag. Ja. Lite mafiosos. Ja. Kan det vara? Gangstas. Ja. Jag tror att det kan vara lite oförslag där. Det är det nog. Ja. Vi önskar dem välkomna till Orken och vi drar lag nummer... Vart är vi? Lag nummer 3 i grupp C. Lag nummer 3 i grupp C och det är Åglappen Classic. Här har vi dem. Yes. De som började sin Orkenresa för jättelänge sedan. De var ett väldigt, väldigt dåligt lag jättelänge. De har inte blivit bättre men de kommer nya lag som är sämre. Precis. Och nu ställer de då upp med originaluppställningen i stort sett från... Det kan inte gå
sämre. Kan bara... Det kan bara gå bättre. Ja, eller... det borde. Ja. Stort lycka till. Jätteroligt att ni är med och förgyller orken. Lag nummer 4 i grupp C. Eller är vi helt ute och cykla? Vi får se. Och det är Minutus. Tus. Minutus. Och det är väl forna... Ingen aning. No Name heter de förut också. Ja, det är No Name, ja. Ah, yes. Det, någon får skriva i kommentaren sen vad det betyder, om det betyder något. Då har vi dragit två grupper. Tre grupper. Vi har den sista gruppen och vi har... För många lapp. Nej, vi har... Jag vet inte. Har du skitit sig totalt? 1, 2, 3. Vi har 5. Ja, men då drar vi grupp... Lag nummer 4, grupp C. Då är det nog lag nummer 4, grupp C nu. Ja, det blir rätt. Vi rättar till den här ordningen som jag läser upp om, det är den vi kör. Lag nummer 4, grupp C, eller vad det kan vara. CC, CP. Veteraner de också. Brukar vara uppe och nosa på CG-platsen, men... Vi får se, det är många bra lag. Ja, det blir hårt. Ja, vi kör grupp. Ja. Och första lag ut där är Japan. Bra. Snellman och Henka på gänget. Veteraner. Och, ja, och ut typ i åttondels varje år. Typ. Ja. Ta sig knappt dit. Ta sig knappt till Hoforshallen. Precis. Så lag nummer 2 i grupp C. D. TMG, vilket jäkla bra lag. Team Machine Gun, om vi heter så i år, vi får se. Mitt lag kan egentligen vinna alla år, men brukar ge bort segern till någon annan. För att det är så många lag som är varje vinnare. Ja, vi säger väl så. Snart kommer ett bra lag. Ditt lag. Däckkroppen. Lag nummer 3 i grupp D. Ja, vi är bäst på fest i alla fall, det lovar. Bäst på fest. Det sista laget i lottningen. Kan du göra en sån här trumvirvel eller? Spänningen är olidlig. Sista laget i grupp D. Mad Dogs. Shit. Det är... Tolka inte det här fel nu. Det är inte mitt favoritlag. Deras lag hette mitt favoritlag tidigare. Så att... Det vill säga Hedemora igen. Ja, Hedemora. Dryga jävlar. De kom sist på lottningen. De kanske kommer sist i orken också. Men de får spela om den platsen. Så vi får se. Vi önskar dem stort lycka till i varje fall. Ja, jag vill önska alla lag lycka till. Vi önskar alla lag lycka till. Och vi kan också berätta när orken är. I år är orken... 26, 27, 28 april. Ja, vi är där. Och ni är där.